måste väl dokumentera när vi är på väg utomlands, Martin. Tjena, cool cats. Tjena, den sociala äken. This is Martin on his journey going to Alaska. Det var juisten då. Nej. Där är han. Vilken cool cat-bild. Yeah. Yeah. Vad fan, Steve. Snart. Hoppa jag med rock and roll. Tack så mycket.